Välkomna till Skissarnas museums magasin. Jag heter Annie och jag ska ta med er på en tur bakom kulisserna i museets hemliga rum. De skisser som ni ser utställda i museets salar utgör endast 4% av vad vi faktiskt har i vår samling. Och i våra magasin så förvarar vi över 30 000 föremål. Och det är skisser till offentlig konst av konstnärer från både Sverige och utlandet. Även om föremålen förvaras i magasin så är de ändå tillgängliga för forskare och studenter som är intresserade av den skapande processen och offentlig konst. Och skisserna kan ge en unik inblick i konstnärers arbetsmetoder och se hur idéer tar form och växer fram. Och en skiss kan ju bestå av en teckning på ett tidningspapper som ni kan se här. Det kan också vara en centimeter stor liten modell av snäckskal som den här lilla modellen av Barbro Bäckström. I samlingen så finns även skissböcker och anteckningsböcker från konstnärer där man kan komma riktigt nära den skapande processen och konstnärernas tankar och idéer bakom verken. Och ofta är skissböckerna i ganska små behändiga format som passar lagom till en ficka som konstnären kan ha nära till hands och plocka upp sin skissbok när inspirationen faller på. Och skissböckerna som ni ser här är det faktiskt det äldsta materialet vi har i samlingen från mitten av 1800-talet av den svenska konstnären Johan Peter Molin. Och tittar man i de här skissböckerna så kan man se att det är inte bara skisser utan det är även anteckningar. Och ibland kan man se en liten inköpslista, det är uträkningar. Helt enkelt lite som en dagbok. Det här är en skissbok av den norske konstnären Åge Storstein som han gjorde i samband med när han skulle göra väggmålningarna till Oslo rådhus som han höll på med på 30- och 40-talet. Och den här skissboken är underbar, full av klipp och anteckningar och skisser och förslag till den här de här stora, stora väggmålningarna som Storstein arbetade med i många år. Handteckningssamlingen är det som vi kallar den samling med skisser på papper i mindre format. Och över hälften av skisserna i samlingen är faktiskt utförda på papper. Och de förvaras i syrafria boxar som ni kan se här. Och sen varje skiss förvaras i ett syrafritt omslag för att minska slitaget. Och anledningen till att allt material som omger skissen ska vara syrafritt är för att stoppa nedbrytningsprocesser. Och det är snarare regel än undantag att skisser är gjorda på obeständiga material eller består av en kombination av material som inte är kompatibla med varandra. Och ofta använder konstnärer sig av billiga material i skissarbetet och man tar vad som finns till hands och testar sig fram och det är en stor utmaning att bevara och därför måste de förvaras i magasin med en kontrollerad luftfuktighet och temperatur för att stoppa nedbrytningsprocesserna. En konstnär som tyckte om att experimentera och testa olika material och tekniker är den svenska konstnären Siri Derkert som ofta använder sig av plastfilm och tunna smörpapper. Hon skissade även på fotografier och jobbade ofta i collageform där hon skissade på mindre bitar papper som hon sen komponerade och satte ihop och flyttade runt de här små bitarna i ett större collage där hon ofta använde sig av knappnålar. Och ofta kan man se i hennes skisser att det är små hål från knappnålar från när hon har flyttat runt sina skisser.
Att skissa tredimensionellt är inte ovanligt och gips är det absolut vanligaste materialet vi har i vår samling med modeller. Och gips är ett billigt material och lätt att jobba med. Vi har även många materialprover. När det kommer till konst som ska stå i det offentliga rummet så behöver man ofta ta hänsyn till yttre faktorer som väder och vind och verket ska tåla att människor tar på det. Kanske barn som klättrar och konstnären behöver ofta ta fram med olika materialprover och testa olika patineringar och så vidare. Det är också vanligt med miljöskisser som denna där konstnären har gjort en modell av ett offentligt rum. Och det kan vara till exempel ett torg eller en kyrka eller en skola och placerat in verket för att lättare kunna få en uppfattning om format och skala. Det här är en liten modell av Astrid Göransson till hennes verk På plats i Fridhem där hon har placerat in sin lilla galjonsfigur mitt ute på gården med de omgivande husen och grönskan. Vi har även omfattande arkiv på museet med brev och pressklipp och fotografier och projektbeskrivningar där man i pressen kan läsa recensioner och följa offentliga debatter kring när ett konstverk blev till. Sen finns det dokumentära fotografier över konstverken på plats. Och det är ju väldigt värdefullt, inte minst när konstverk av olika anledningar flyttas eller blir förstörda eller omgivningen förändras. Då kan man gå tillbaka till arkiven och se hur det ser ut när de uppfördes. I arkivet så finns också de vykort som är de allra första dokumenten i arkivet. Och dessa vykort köptes in på 30-talet när museets grundare Ragnar Josefsson gav sina studenter 10 kronor var för att de under jullovet när de åkte hem till sina hemkommuner skulle kunna köpa med sig vykort över den offentliga konsten helt enkelt. Och det här är ju en slags första inventering av den offentliga konsten i Sverige. Det här är museets allra första accessionskatalog. Och en accessionskatalog kan man säga är en slags inventarieförteckning över alla föremål i samlingen. Så fort ett nytt föremål kommer in till museet så ska det registreras och förses med ett unikt nummer, ett så kallat ADK-nummer. Och ADK står då för arkiv för dekorativ konst. Och om vi tittar i den här första katalogen så kan vi se att det allra första förvärvet som gjordes till museet 1934 var konstnären prins Eugen som donerade 19 skisser 1934. Den allra första skissen är då till stadshuset i Stockholm. Och sen registreras då allting om skissen här med material och teknik och vilket verk som det är gjort till och om det är utfört eller inte. Prins Eugen följdes av konstnärer som Hugo Gelin, Georg Pauli, Isaac Grünewald. Fortfarande idag använder vi oss av de här accessionskatalogerna. Idag är vi uppe i över 30 000 nummer. Men idag har vi även kompletterat den här katalogen med en digital databas så att man kan lägga in bilder och det blir lättare att göra kombinationssökningar. Och vill man veta mer om hur inköpen har gått till så kan man gå till våra arkiv och ta del av donationsavtal och köpeavtal och olika förteckningar. Hur det går till när förvärven har gjorts. Som det här till exempel så var ett förvärv av Isaac Grünewald. Allt material som kommer in till museet fotograferas högupplöst och kommer så småningom att bli sökbart på vår hemsida. Och vår önskan och förhoppning är ju att alla ska få ta del av det här fantastiska materialet, den här unika skatten som finns i våra magasin.